Och testa först. Testa en, du kan se en tredjedels kopp. En liten kaffekopp. Och testa. Ja. Vad är det? Hur är det han ska ha den här våldan? Kör. Vänta på vägen. Jo fan, vad kan det vara? Då man har han. Han är i kocken. Ja, för då så det där, där var inte han helt. Och så satt den här jäkken. Ja, han körde ju och så sa han, la mig ur kön över backen. Lite i bajsen. Jag tror inte det bär lite. Den där får vi filma på här. Ja, skönt. Ja. Kör nu att den en stund så får vi se. Ja, jag vet inte hur du köper bilen. Nej. Så där tar de mig skämt. Nej, det är där det är inte dörrgång. Nej, det är inte dörrgång. Det är nog en som är